En annan fräsig svensk bil är ju Saab 9000 Aero som du tittade lite extra på, Mikael, va? Precis. Nej, det har ju varit ett väldigt intresse för tvåtaktare och 900 turbor. Extra kul att få med en 9000, för de är på väg upp. Modellen har fyllt 30 år och toppmodellen då Aero, som hade lite vassare motor, 225 hästar, ett kjolpaket, Aero-fälgar och sen det man kallar för pilotinredning med skålade stolar. Så att, och jag åkte med en sån här för ett tag sedan, en kompis som han kommer från Danmark och skulle åka hem, och jag åkte med honom, och fortfarande jättebekväm och pigg och fin bil att åka i. Jag är förvånad över komforten och väghållningen, och han är stor bilentusiast och är superstolt, och jag kände att 9000, det ska man ju nästan skaffa sig igen. Jag blev riktigt, man ska ha. Jag blev riktigt sugen. Och vi har haft sådana, dock inte med turbo, för 10-20 år sedan. Och jag gillade dem även då. Men nu känner jag att man får nog passa på att försöka hitta ett fint exemplar. Sen 2,3 turbo eller Aero, det spelar nog inte så stor roll. Och även 2,0 turbo är jättefina. Så att, och den här bilen, till största delen originallack, 22 000 mil, välvårdad, inte så många ägare, hel och fin. Man kan förbättra den lite, man kan snygga till klädseln på sätena, det går att åtgärda utan större problem. Snygga säten? Ja, det de kallar för pilotinredning. Så att, den här går jag igång på, och det är ett bra exemplar, och de är, tycker jag, undervärderade. De borde kosta en bra bit över 100 000 idag. Om man tittar på T-gul till exempel och andra och jämför, så kunde de här lika gärna kosta 200 000. Ja. Det där säten, det går ju att färga in. Det är ganska lätt fixat att färga in det, och så ser de som nya ut. Kostar inte sådär jättemycket. De där pixelproblemen som alla de här bilarna hade, hur löser man det egentligen? Det finns ett par företag som jobbar med sånt, så det letar man på nätet så hittar man det. Går att plocka ur instrumentet och lämna in och få det åtgärdat. Jaha, man behöver inte byta det. Nej. Och det finns en kedja som heter Color Glow som är jätteduktiga på att göra rent och återfärga läderklädseln. Så det håller väldigt bra. Så att den här kan man få snabbt till nyskick igen. Väldigt vackert med kungsblå metallic och grå skinninredning. Ja, den är och som läcker. Sagt, undervärderad bil som ja, åren går ju fort, och det här är väl en 96a, den är snart 30 år också, men redan 92 kom ju modellen. Har du något som du gillar, Lars? Ja, det skulle jag kunna tänka mig. Det är så. Men för mig är det nästan bruksbilen så länge. Ja. Jag samlar ju på äldre bilar. Ja. Men jag förstår att man gillar dem. Ja, men det är ju så pass modern teknik ändå så att det känns modernt eller schysst att åka i en sån, eller? Du har ju haft en systerbil, Fiat Croma. Jajamän. 164, eller vad heter den? Alfa också, de tre byggdes ju, eller togs ju fram parallellt då. Och sen hade jag 9000 CSE. De var rätt stöldvänliga. Är de här lika samma problem eller? Man får rattlåd, eller sån här käpp eller krycka. Ja, okej. Precis. Ja, tack för det.